Havest Jalli är en fin debutvinnare och här står kusk Lars Jönsson och tränare Sören Bertilsson. Grattis till er. Tack så mycket. Vad säger kusken till att börja med? Ja, jag var nästan tvungen att leverera idag, annars hade jag nog blivit avsatt. Hård press. Ja, så är det. Men det gjorde du ju. Jag gjorde det faktiskt, ja. Vad säger du om racet? Det är lite konstigt ju sådär. Ja, det blev lite konstigt. Han är lite trög och jag var lite rädd för att rycka tossarna, för vi har nästan kört utan tossar. Men... Så det var en liten chansning att rycka dem, men sen blev det lite fart på honom. Så det är bra, bra det här. Ja, det är en jättebra häst. Sören, du har ju den här hästen när du uppförde att det också. Hur har det gått fram till start? Ja, det har varit trögt ifrån början. Så att Daniel Wejersten hade ju köpt han av mig. Men så tyckte han var för trög så jag fick tillbaka han. Och sen har jag tagit det lugnt och jobbat successivt. Och han var väl grundtränad innan vi körde upp och körde något jobb på banan. Och det hållt han lugn och fin i alla fall. Så att jag tror på att vi ska ha en fortsättning också. Är det skönt när det börjar så här? Ja, det kan ju inte börja annorlunda. Eller bättre. Nej, du har ju varit inne och kört provlopp med honom. Det har gått bra där, så du hade väl lite förhoppningar innan? Absolut. Jag tänkte jag skulle lagt något spel, men det får man ju inte som tränare. Nej, men det här är du väl nöjd med ändå? Jag är väldigt nöjd. Stort grattis. Tackar. Det är Sören Bertilsson och till Lars Jönsson. Habest Jalli börjar sin karriär på bästa sätt och vinner kvällens andra race.